goddagens, gott folk. Nu är vi fortfarande i Kambodja. Men här borta så lämnar vi Kambodja och går in i Vietnam. Så i denna video ska vi bara första inblicket av Vietnam, så att säga. Så häng med till Vietnam! Yay! Hej Vietnam! Jag är utstämplad från Kambodja, men jag har inte kommit in i Vietnam än. Det gör vi alldeles strax. Men det var en väldigt härlig tid i Kambodja, måste jag säga. Det landet, ja, det var lite oväntat bra. Lite för bra, man ville nästan inte lämna. Men nu kör vi i Vietnam. Mot Vietnam! Se vad det landet har att erbjuda Andreas reseslum. Ja. Tada! Då är vi i Vietnam. Det var en ganska smidig process. Och vi svenskar får ju 45 dagar visafritt. Så det var ingen visafri här. Och det var väldigt skönt. Annars är det typ oftast $50, $30 som man betalar. Men nu är vi i Vietnam. Vietnam. Ska vi hitta en buss här? No, no motorbike, thank you. Ja, då får vi se. Det första de frågar är, vill du ha motorbike? Eller moped, motorcykel eller vad det nu är. Nej, det vill jag inte ha. Jag har ju en buss som väntar på mig någonstans här. Så ja, tack för att processen var väldigt enkel. Det var nog, ja, den var bra. Så ja, vi letar efter bussen, så hoppar vi på bussen mot destinationen idag. Var den nu kan bli, det vet man aldrig. We'll be right back.
övrig. Första presentationen i Vietnam blir en väldigt, väldigt populär ö. Som ni ser, det är fullt här på båten. Kan ni gissa vilken ö jag ska till? Mm, där får ni gissa er till. Đây nè, ba ghế này nhưng mà nhóm của tôi dưới kia là bốn ghế mà ngồi có ba ghế, tôi đổi cho anh đó xuống đó ngồi luôn đi cơ. Nhóm có bốn ghế mà ngồi có ba ghế thôi. Đâu, anh ơi, khoan. Rồi cái ghế nào trong đó? Tada, då är resan avklarad och jag kommer till en ö igen och jag har inga pengar, jag har inget simkort och jag vet inte riktigt vart vi kan ta ut pengar och jag vet inte vart jag ska skaffa simkort och dit jag ska är lite långt bort. Så det blir spännande och det är ju kontantland så det är inga kort. Visakort eller Mastercard funkar inte här att betala med, man måste ta ut pengar. Jag hoppas det finns en ATM här någonstans. Annars är det kört, får man lyfta. Men i alla fall, nu är vi här på. Okay. Yeah. Jag visar vart jag ska bo, men sen ska vi åka till ATM nu då. Och jag vet inte vad det här kostar, men man blir alltid lurad första. Det är som en pannkaka. Alltid första destinationen man åker till, till ett land är lite pannkaka. Man blir lite blåst, man vet inte vad pengarna är värda. Och nu kör vi. Đây là truy. Kia. Phải. Truy truy S. Phải. Ôi giời, kia thật đấy. 100 2. Oh yeah, exactly. Yeah, perfect. Okay. Yeah, okay. Thank you. Yeah, thank you. Oh yeah, I almost forgot that. It was very comfortable. Thank you. Bye bye, sir. Thank you. Bye bye.
Oh, perfect. Thank you. Keep it. Yep. And this is perfect. And the toilet and also the bathroom. The yellow one. Oh, yeah. Okay. Ông này còn đem vui. Bữa khách cũng hỏi tôi luôn nội. Chị ơi chị có cái bọc về trước không chị? Tada, då så har jag tagit mig till en night market, en liten natten. Det är klockan är bara 5, men jag behövde något att käka. Så jag började grunda mig en öl faktiskt. Första vietnamesiska ölen. Ja, och sen så ska jag käka lite. Det kommer att bli avslutet på den här lilla vloggen. Och vad händer i framtiden med mitt resande kan ni undra. Nu är jag ju väldigt söder. Och jag ska ta mig väldigt, väldigt norrut i Vietnam. Så jag ska försöka resa genom hela landet. Jag kommer inte stoppa på varje ställe såklart. Men jag kommer se de olika delarna. Både södra och norra. Och i mitten såklart. Jag vet dock inte hur jag ska ta mig härifrån. Om jag ska flyga, åka båt eller buss eller bla bla bla. Jag vet inte. Jag har ju precis kommit. Men ibland så börjar man planera redan när man har anlänt hur man ska ta sig ifrån en plats. Men med det sagt så avslutar jag den här vloggen med lite mat och lite öl. Ja, till nästa gång. Skål!